Det var bra. Good effort. Yeah, 2 points. Använder du högsta växeln? Och här är Anders, våran förare. Jajamän! Nu ska ni få åka! Nu blir det åka om! Okej, Kjellstedt, vi har nu ätit frukost, vi har varit på en sån här parkeringsutmaning och vi har haft en workshop med Vantires. Och nu är vi på väg till dagens höjdpunkt och skulle jag säga hela eventets höjdpunkt dessutom. Att få träffa Michaela Kotolinski, tror jag hon heter. Sveriges enda kvinnliga STCC raceförare som jag ska intervjua där borta också. Så det ska bli väldigt intressant och det väntar några utmaningar på isen. Det blir min absolut första körning på is, så att det här ska bli väldigt intressant. Häng med ska ni få se. Vad har vi varit med om och vad kommer vi få vara med om? Oj, jag känner att det här är lite grann upp till bevis nu för Silver. Han har berättat om hur bra han är på att köra och sådär. Jag ser ju mest fram emot att se hur han är på isen och sådär. Och som sagt, han verkar ju inte ha kört på isen tidigare. Så det här kommer bli spännande. Jag kommer nog ta en plats i bilen faktiskt bara för att se det här. Ja, roligt. Ja. Roligt. Det ska bli spännande faktiskt. Vad är ditt jobb på Continental Sverige? Jag jobbar som produktchef för egentligen alla däck. Inom allt från personbil till lastbil och specialdäck till truckar. Vi kommer förmodligen få träffa Michaela nu, intervjua henne och sen så även någon, några utmaningar på isen. Det är spännande, så får ni hänga med. Som ni kan se så har de värmepumpar och allt möjligt här inne, så det är inte alls kallt. Men där ute är det däremot minus 22 grader, så att vi tackar Gud att vi har en vinterjacka och en väldigt vacker mössa som ni kan se. Här står ni i 25-motorn, va? Nu ska vi ha en kaffe innan vi åker ut på isen och möter Michaela Kotolinski. Vad heter hon? Olin Kotolinski. Det hon sa. Olin Kotolinski. Ja. Det var bra nu. Yes, då börjar vi med en kopp kaffe tycker jag. Nu åker vi alltså på Conti Contact 3, va? Jajamän. Fina däck, åh vad trevligt. Oj oj oj. När man tror att man kan köra på is, så känner man direkt att man inte kan när man ser det här. Åh, vad trevligt. Det är riktigt, riktigt skönt. Vilket grepp! Alltså, jag kan se... Det är som att åka på asfalt och drifta med en F4 Competition. Jag har en väldigt duktig förare bredvid mig också. Ditt namn var? Filip Karlsson. Filip Karlsson. Och Filip, ser du att du har gjort det här förut? Ja, några gånger. Ja, det har du. Ja, men det kan jag tänka mig. Du rattar väldigt snyggt. Vi sitter i en VRX STI. Hur många hästar har vi nu? 310 hästar och vad är det? 2 liter, va? Ja. 2 liter och också 4 fullbolandat. Nu ska vi ner med visiret här för det är väldigt soligt. Ja. Det är så snyggt att kolla ut åt sidan och bara, wow. Ja. Det här har man gjort på asfalt och på regn, men aldrig på is. Så att det här kommer bli fruktansvärt kul att få känna med de andra bilarna. Är BMW-bilarna bakhjulsdrivna? Nej, fyrhjulsdrivna. De är fyrhjulsdrivna, okej. Okay. Då ser man. Det här var riktigt roligt. Du är skicklig. Vad har du gjort förut? Jag har kört rally. Du har kört rally? Ja. Det är klart att han har kört rally. Vad annars? Jag sitter med rallyproffs. Det här var riktigt roligt. Wow! Tack
så mycket. Tack, tack. Supersnällt. Ja. Jag bara kopplar bort de här. Du ser de här fyra blåa pinnarna. Ja. Här är starten. Ja. Du kör ett varv, du stannar här för att skjuta. Okej. Okay. Och när du har liksom klarat allting så går du i mål här också. Okej. Okay. Jag är redo. Japp. Japp, se till. Nu ska vi se här. Jag hoppas verkligen att jag vinner det här loppet. Det är en väldigt svår bana. Jag har aldrig kört is förut. Så det är väldigt intressant det här. Hur den jobbar. Oh. Ja, man kan ju inte säga att jag inte har kört BMW 3-serie i precis alla conditions som finns numera. Nu ska vi se, här kommer vi in. Nu ska jag stanna på den här blåa och börja skjuta. Tackar. Time! Bra! Good. Hey! Folk står och applåderar! De applåderar! Vi ska vara nöjda med resultatet, tror jag. Tack så mycket, vänner. Ja. What was the time? 124 total, which is really, really good. Is it? Yeah. Thank you very, very much. Thank you. Thank you, guys. Thank you. Ja. Tack så mycket. Tackar. 125. Du kan ju berätta vad det var som hände där ute, chefen. Men du dominerade ju alla faktiskt. Ja. Du imponerade mer än vad jag någonsin kunde tro. Är sant? Ja. Ja, roligt. Men vad var tiden innan mig? Bästa? Var det 1.45 tror jag. Okej. Okay. Break out the champagne. So that he can't drive and win the next one. Välkommen tillbaks. Var det roligt? Superkul. Superkul. Bra. Förlåt, jag hörde inte. Fantastiskt. Bra! Kör topp tre. Tredje plats på 1.49.57, Carl. Ja, precis. Andra plats på 1.45.63, Nils. Första plats, guld på 1.24.38. Okej, kära tittare, nu har vi äran att få med oss Michaela Olin Kotulinski i bilen, som är STCC-förare. Hon har kört R1 och LMS, vad jag förstår. Ja, nu kör jag Cupra TCR. Det gör du? Ja, ja, kul. Det går sjukt bra. Och nu ska hon berätta vad jag gör för fel. Ja. Om jag gör några fel. Ja, får vi se. Ska jag se här då? Bra, vänta. Öppna brätten. Så ja, lite senare med att pendla över där. Så det är ju snyggt. Öppna brätten. Lika på gasen. Öppna brätten. Styr ditåt. Så ja. Och så bromsen som ligger över. Ja. Där ja, snyggt. Inte första gången på is. Jo, det är absolut första gången på is. Är det? Ja, jag har aldrig kört på is. Väldigt bra, Magnus. Men då ska väl du och jag ha en intervju sen. Det ska vi. Ja. Det ska vi. Det ser jag fram emot. Ja, men du, jag med. Jag kör något varv till här så ses vi sen. Det gör vi. Anledningen till att du får åka med mig här, Per Linder, från Continental. Det var för att du tvekade på min varvtid där tidigare. Ja, jag är fortfarande osäker på det. Du är det, va? Vi får se vad som händer nu. Ja, men exakt. Nu då. Nu sitter vi bra. Så slänger vi upp den åt andra hållet här. Tjena! Tjena, tjena. Du jobbar ju, tack så mycket. Du jobbar ju på redaktionen för Vi Bilägare. Stämmer bra. Jag är expert, däcktestare. Ja. Så du kan väl kanske berätta lite vad du har känt och tyckt kring det här däcket nu när vi åker ett varv. Bara färdiga. Då kör vi. Ja,
alltså det man vill ha ut av ett bra däck är att det är kontrollerat och att man vet som förare vad däcket ska hitta på i nästa kurva. Precis. Man vill aldrig bli överraskad när man kör på halt väglag. Exakt, så att man vet att liksom att man har samma förutsättning på alla kurvor. Exakt, förutsägbarhet och liksom att det är gärna ganska mjukt övergång, en viss progressivitet. Precis. Så att det inte kommer överraskande att det ska prata tidigt med föraren att det är på väg att släppa greppet, att man rör sig på greppgränsen. Nej, men exakt. Det är det som skiljer bra däck från ett dåligt däck, att de här budgetvarianterna oftast kommer plötsligt, att de har med samma greppnivå till en viss gräns och sen släpper det och då har man kört liksom. Och det vill man inte ha i sin vanliga bil. Nej, det vill man verkligen inte. Den här tyska ingenjören som gjorde det i spelsystemet, det sitter inte en tysker inne i bilen och säger nej, du tar fucken. Nej! Det är så spärsamt! Exakt! Jag är evigt tacksam för att ni bjöd med mig. Absolut! Super, superfin upplevelse! Jag är tacksam att du ville komma. Ja, nej, men det var jätteroligt och hoppas det dyker upp fler såna här tillfällen i framtiden. Absolut! Det hade varit nice att stänga av ESP helt. Ja, det går inte på dem. Det gör inte det, va? Jag har ju kört lite själv här. Okej. Men det är som du säger, det är ju inte quattro-system, det är ju halvdäcks. Exakt. Så att det är det som gör också lite. Mm. Så att den fördelas 60, inte. Nej, exakt. Inte 60-40, det är 50-50. Nej, det är det som är, man känner av. Men de är jävligt goda, det är bra viktfördelning i dem. Ja. Okej allihopa, äntligen har jag fått ett tillfälle att få intervjua Michaela här. Som är STCC raceförare, enda kvinnliga faktiskt. Och jag är superimponerad över hennes resultat i racingen som faktiskt är mansdominerad. Så det är kul att du sätter grabbarna på plats, känns det. Det tänkte jag säga. Tack. Men då har jag en fråga till dig. Av årets 365 dagar, hur många dagar ägnar du åt motorsport? Alltså om man pratar motorsport i ren körning så är det väldigt lite. Många tror att man sitter i bilen typ jämt, men det är ju kanske 6 gånger 2 dagar 12. Du kanske kör en 15-16 dagar tävlingsbil, inte mer än så. Nej. Men sen är det så mycket runt omkring när det kommer samarbetspartners och eventdagar eller planering. Så alltså hjärnan står ju på en dag i alla fall utav motorsport väldigt mycket. Mm. Red Bull Ring är din favoritbana, vad jag har förstått. Ja, det är bra. Vad tycker du om Nürburgring som är min favoritbana? Pratar du GP-slingan eller pratar du Nordslingan? Vi pratar Nordslingan. Jag har ju faktiskt bara kört Nordslingan med hyrbil 3 varv. Okay. Så att jag har inte kört den som en racingbil. Nej. Men den är ju jättehäftig. Det är ju, alltså det som är så häftigt med den är att den påminner mycket om svenska banor i måttet att den är smal. Det finns inte mycket avhoppningszoner. Sen är ju den bra mycket längre än svenska banor. Ja. Men den är väldigt häftig och väldigt utmanande. Så en dröm är ju absolut att köra ett race där någon gång. Vad var din varvtid när du körde Nordslingan med hyrbilen? Du har tagit tid, för det vet jag. Nej, jag gjorde faktiskt inte det. Nej, okej. Jag vet faktiskt inte. Ett C plus. Nej, jag har ingen aning. Jag ska Vad var det för bil då? Det minns jag inte heller. Jag minns bara att det var en bil framför, så han var så stressad så han fick snurra av för att jag kom i någon liten sån här fjuttbil. Vilket är ditt stoltaste ögonblick i motorsport? Mitt stoltaste ögonblick är absolut när vi vann som första kvinna med teamet. Och, jag menar, vi är också 3 stycken tjejer på en bil, det är jätteovanligt att vara så mycket. Så det är mitt absolut stoltaste och jag är så stolt över det. Det förstår jag, det ska du vara. Jag hade faktiskt en sista fråga, men jag har ångrat mig från att ställa den. För jag visste inte så mycket om dig när jag skrev de här frågorna. Nej. Så frågan löd egentligen, är du snabbare än mig på isen? Men efter att ha forskat lite grann så är du snabbare än mig. Det behöver vi inte kolla. Då skippar vi den. Du gjorde ett väldigt bra jobb ändå. Jag tyckte att du, jag var imponerad. Ja, men tack så mycket. Ja, precis, du nämnde det. Michaela, stort tack ännu en gång. Du får krama mig. Och lycka till i racingkarriären nu. Tack. Tack för idag. Hej på dig. Tjena vännen. Vad har vi för namn på dig då? Silver. Som silver och guld. Silver. Ja, men vi ska ta guld. Det är riktigt. Det är tanken. Du, tävlingen går ut på att du ska köra runt den här cirkelbanan. Okej. Okay. 3 varv. Ja. Du startar stillastående. Ja. Du kör 1 varv, sen kör ett flygande varv. Och sen stannar du på 3:e varvet. Okej. Okay. Är du med mig? Ja. Klara, färdiga, gå! Gjorde jag rätt? Var det? Ja, det kan du inte göra om, ska jag säga. Okej, okay. Go ahead. You know the quickest time? 54.29. You were the winner. Yes! Thank you very much. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Yes.
Tack så mycket. Jag vann den här också. Ja. Tack. Ja, den här resan lider mot sitt slut. Och jag tänkte låta högsta växeln få avsluta min det här avsnittet. Okej. Hur gör ni på högsta växeln? Vi lägger ur växeln. Lägger vi ner. Så går vi hem. Supertrevligt att få träffa dig. Detsamma. Det här eventet har varit jätteroligt och det lider mot sitt slut nu. Vi är på väg till flygplatsen. Och för er som missade så vann jag... Ifall du glömmer att klippa in det sen. Exakt, så vann jag alltihopa. Jag kom tvåa av alla som deltog på eventet. Så att jag vet inte hur många vi var riktigt, men det var väldigt många. Så att, men jag är nöjd med prestationen och jag är väldigt, väldigt glad över eventet som har varit. Det var ju superkul och tack så hemskt mycket för att ni har hängt med och för att ni har kollat på det här. Och där har vi elbilen.org. Och jag känner, eftersom vi är på väg åt det hållet i framtiden här, så kan det vara bra att låta elbilen.org få avsluta det här programmet. Hur gör ni på elbilen.org? Ja, vi laddar vidare. Ja, snyggt! De laddar upp nya avsnitt. Där har du suttit och sugit på. Ja, jag hade liksom... Vi har ju bara att vi lägger i högsta växeln och recenserar någonting. Aha. Vi har ju ingenting för när vi lägger av. Nej, just det. Vi kör ju... Vi laddar vidare för nya möjligheter. Och vet du vad vi gör då? Vi sladdar upp ett nytt avsnitt på söndag. Vi ses då. Ha det bra nu.